mer. Vloggen, ja, det här är som en liksom stor Ullared hal. Oh my god. Amerikansk Ullared. Oj. Titeln. Ja. Och de här kostar bara 1 och 5. Alltså 15 kronor typ, alltså typ 10 kronor. Så jag plockade på mig en massa deos. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on. Också ha en sån här. Ser man ut som Playboy-stjärnan. Oj. Aj. Jag ska nog köpa en sån här. Balish, vad gör vi? Vi är inne på Ulta. Ulta? Mm, de har lite alla olika möjliga märken. De har faktiskt Morphe här och lite annat. Tarte. Ja, jag vet. Vi gick och frågade och stod, vi bara, ah, men har ni den här produkten? Och så svarade de precis bredvid oss. Ja, vi bara, tack. Men bara, ah, tack, vad kul typ. Ah, ja. Som ja. Så nu ska vi köpa lite grejs. Yes, ja. Så blir det perfekt. Och sen ut i bilen. Nu ska vi gå in på Dunkin' Donuts och äta lite lunch tror jag. Förhoppningsvis lite kaffe också. Det ser så jävla cool ut med min gula jacka. Alla bara stirrar och jag bara... Men kan de komma då för fan? Helvete! Ja, ni vet i filmer ska man alltid göra tjejs porriga och sådär. Men här i USA där borta så jag vet, då står det bara en massa män och torkar bilen. Tänkte jag tvätta bilen åt dem. Små söta män. Inga halvnakna brudar som gnuggar rumpan och gnider med brösten över motorhuven. Utan här, här är det små söta män. Ja. Men i alla fall, nu är vi på Dunkin' Donuts. Har ni varit där? Kommentera. Gud vad jag kör det ofta, men det är kul att se. Vad sa du? Shit, glömde att den här finns i Sverige. Fan vad pinsamt. Ja, ja. Istället för att jag kollar på dem och de är nakna så är det kolla grabbarna hit istället. Ja, ja. Lite komiskt. Förresten, det är jättemånga som kom till mina fransar. Jag var så glad! De bara, oh you so beautiful. Och jag bara, alltså, de bara, åh, oh, dina fransar är så beautiful på engelska. Och jag bara, oh my god, tack så mycket. Det är mina egna, mitt eget brand. Så bara, de bara, åh, oh, fett nice. Och så där. Så att jag brukar faktiskt bli fett glad. Jag har inte klistrat på den där jättebra idag, men... Syns inte. Mamma tog den, jag tog någon kaffe också, lite sådär. Sen tog jag en sån här tror jag. Så vi ska öppna den. Vi har tog samma. Är du hungrig, Vian? Ja. Mums. Bella! Oj. Oh nej, vad här? Värsta ever. Mamma. Vi har ätit nu i alla fall, det syns. Viran, vad tyckte du om, maten? Good. More just good. Jag behöver, mamma beställa en kaffe till mig, men jag behöver lite mjölk och socker när känner jag. Det var någon som kom fram till oss och bara, I saw your camera, are you a youtuber? Och jag bara, I'm a Swedish youtuber. Och så bara, jag måste följa dig. Och så här, jag bara, jaha, men alltså, jag bara, alltså jag, I only talk Swedish on my channel. Så hon bara, nej, men jag ska följa dig då. Jag bara, okej. Okay. Hon bara,
you do makeup and things like that. Jag bara, inte så mycket än, men jag har alltid velat göra det, men jag är inte så bra på det att visa så tio, men lite makeup får det vara ändå. Maja, hon var söt i alla fall, hon var härifrån. Men hon är söt, men vi får se. Vi får se helt enkelt. Vi ska till ett köpcentrum nu som heter The Mill. The Mill, vad är det, Bella? Nu ska vi in på The Mills Garden, at Jersey's Garden. Oj, nu är det så här fel. Jersey, jaha, fan Bella. Det känns som Michael Kors förföljer mig. Vem är den där Michael, mamma? Mamma, vem är Michael? Bella, vad ska vi göra nu? Pink! Hennes kort funkar, fick vi veta typ näst sista dagen vi har. Ja. Vad bra, Bella! Ja, jag tycker de har väldigt fina såna här plackare. Såna här, synd bara att jag är så jäkla ful just nu. Jag är jätteuppsvullen och känner mig, alltså jag känner mig så här extra ful. Vi känner oss extra ful om man är uppsvullen. Ja. Ja, det är inget taskigt menat, men jag bara känner mig så själv. Alltså, måste man ens förklara sig om sånt här, jag vet inte. Miran, är det där patroser för 10-åringar? Nej. String med spets? Nej, jag hjälper Bella. Ja, ja. Så, nu ska jag ta mina jackan. Och så ska vi se. Massvis med olika bihål. Inne på pink. Victoria's Secret, en sport-BH, lite vanliga bihål, lite så här smått och gott. Så vi ska prata om nu. Kolla! Ett flygplan! Nej, jag tänkte visa, kolla, nu har jag köpt lite saker där inne så ni får se min USA-hall. Men kolla, vilken fin solnedgång där. Vi är precis på en flygplats, det är därför den där bamsen låter. Men åh, vad fint. Ja, nu står jag och väntar på Bella som droppar en sak på golvet och som hon kom på när hon kom ut därifrån. Och vi står och kollar på flygplan som svänger i luften. 11 grader plus, ja tack. Hemma hörde jag att det var snökaos. Oj, vad hänt här? Herre min gud. Det är en sån där bubbling vi åker. Hur är det? Den har ju fan vänt ett varv snart. Den kommer tillbaka, den lilla rackaren på himlen. Den kommer ju fan tillbaka. Ni kanske inte ser den, men... Himlen är ja. För att jag är så höjdrad. Men det är 45:e våningen. Och ni hissrädda kan ju förstå att 45:e våningen är ingenting för lilla mig. Och det känner jag just nu när jag kollar ner också. Och står en hiss till 45:e våningen. Det var fan pining deras. Även fast jag varit där borta. Och faktiskt varit uppe på 83:e våningen. Så känns det som det här var typ jobbigare. Det har fått hissjävling så jävla långsamt. Men kolla vilket jäkla utsikt vi har sista nätterna. Över Jersey, New Jersey. Och sen på andra sidan ån eller sjön eller vad fan det kallas för så är ju New York. Och det är hur härligt som helst. Kolla liksom vilken utsikt. Alltså jag ser mycket bättre än vad ni ser. Vi kommer aldrig ha den här utsikten igen. Men det här är helt... Tycker att den är trevlig och mysig. Den är helt galen. Det här är ju det sjukaste någonsin. Vilken jävla utsikt. Ah! Det är så goals. Det bara kan bli. Så börjar med lilla här i vardagsrummet. Gå och hålla sig någonsin. Så fan. Kök. Ett rum. Oh my god. Ja, ah! Oh, fan vad häftigt. Lite för högt så jag är nästan inte rädd. För höjden, för att det är lite för högt. Så här ska jag sova. Med denna utsikt. Och så ska jag vakna upp på morgonen och bara hello. Så bara hello. Ah!
Och så fin här uppe. Och så ett litet badrum också. En dusch, där kommer jag sitta sen. Eller, sen tvättmaskin. Där ska mamma och pappa sova. Wow. Vilken utsikt alltså. Gud, gillar ni också utsikten? Jag är typ dör. Men det känns ju mycket bättre för mig än vad jag för er. Ni kommer ju aldrig förstå hur det känns. Ja, och sen badrum DOS. Badrum nummer 2, så att säga. Det är en lyxvilla, vet ni. Här sitter jag och snackar telefon med Jesper. Jag bara, vad fan är det som händer? Ja, men det är Bella som ska bada. Jag trodde någonting höll på typ... Det låter så mycket om den här. Jag tror inte ni förstår. Det bara började mullra. Nu trodde jag så här. Jag trodde helt seriöst. Jag bara, nu kommer jag dö. Är det så här som i datorn och inte riktigt så här? Okej. Vi ska nu gå och lägga oss. Jag redigerade en stund. Bella också redigerat. Bella tog ett bad. Jag redigerade och pratade lite med Jesper. Jag har inte pratat med honom på en vecka typ. Och sen... Förutom att jag redigerar så duschar jag också håret lite så här inpackning och sånt. Så nu håller jag på att torka. Får vi se hur det blir imorgon. Ni får också se hur det blir imorgon. Och så glöm inte att kolla in hur den här utsikten ser ut dagtid. Så tar jag och vakna upp i den här sköna sängen och bara wow, vilken jävla utsikt man har liksom. Ja, så glöm inte att kolla på nästa video också. Och om ni inte har något att göra, kolla på de andra videorna. Så glöm inte att prenumerera. Love you. Bye.